alltså 100 kronor till världens barn om ni provkör en bil här idag eller hos någon återförsäljare under. Tävlanden här idag. Och när vi är klara med den här dagen så är det en av dem som kommer gå till den stora finalen av Stjärnskott som är senare i höst. Våran första tävlanden här idag, alltså nummer ett, är Sofia Risk som är 16 år gammal och kommer ifrån Gråbo. Hon har tidigare tävlat en hel del, bland annat i Schlagerstjärnan i Stjärnskott, och hon har stått på scen lite då och sjungt. Stor applåd till nummer ett, Sofia Risk! Som är 15 år gammal och kommer ifrån Höganäs. Hon har sjungit i kör och sjungit på dop, begravningar, bröllop och sådär. Hon sjungit en del utomlands, varit med i lite talangtävlingar. Så hon har varit igång ganska mycket just med sången. So it's gonna be another. Thank you.
tävlande nu då. Det är Elin Andersson som är 12 år gammal och kommer från Ulricehamn. Hon har varit med i Stjärnskott flera gånger. Hon har även varit med i musikaler, sjungit en del på bröllop och på dop. Och hon vill bara ha så kul som möjligt när hon står här uppe på scenen. This feeling inside, I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both can live. Som är 15 år gammal och kommer från Borås. Och det här är hennes allra, allra första tävling. Så jag tycker bara för den sakens skull att vi ger en liten stöd applåd. Åh, bra, härligt. Tills all of me loves all of you. I love your curves and all your edges. All your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me. And you give me all of you. All your perfect imperfections. Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all. Vad det är det som händer?
klippa. Nästa tävlande, alltså tävlande nummer 5, det är Sandra Seiler som är 13 år gammal och kommer ifrån Kvänum. Hon har varit med i Stjärnskott 3 gånger tidigare, även en del lokala talangtävlingar. Hon sjunger ett eget band på Popkollo och sjunger även på årets skolavslutning. Från Borås. Hon har tävlat ganska mycket tidigare, bland annat i Slagerstjärnan, i Stjärnskott, i Stjärnsmäll, lite mer olika Lingman-tävlingar. Hon har även tävlat internationellt 5 gånger, var hon faktiskt har vunnit en del. Once upon a time there was a storm so unreal, it's hard to tell, cause no one seems to understand. Så där.
där. Det betyder att vi bara har en enda tävlande kvar som också faktiskt heter Moa. Kul att de kom efter varandra. Moa Lindberg, och nu är det Moa Erlandsen som är 13 år gammal och kommer ifrån Varberg. Hon har varit med på ett sångläge nu i somras och har tävlat lite grann innan. Och även gjort en egen låt tillsammans med fyra andra som faktiskt kommer ut på Spotify nu i augusti. Bäst. Och rösta gör man genom att skriva siffran på den man gillade mest. Och det gör man hos Charlie, alltså här, ni ser att kön redan har bildats. Siffran på den man tycker är bäst. Och gör man det så kan man också med att tävla om en prenumeration, alltså på tidningen Julia. Applåder. Där kommer hon uppspringa det, härligt. Kom upp, Elin Andersson! Och kom upp, Moa Lindberg! Moa, Elin, Moa. Bra sen namn, kom och fick här upp i det, vad härligt. Okej, vi vet alltså, eller vi vet inte riktigt än, men vi har kuvertet här i alla fall, snart vet vi. Personen som vinner här idag är... Stort grattis! Moa då. Ja. Gud vad skönt. Vilken bra dag det blev precis där.
18 år. Nästa låt, och även den sista jag ska göra här idag, heter Worry. Och den handlar om hopp, och jag fick äran att göra Världens barns officiella låt. Och vi burade in oss i studion, satt flera timmar och försökte liksom få fram det rätta budskapet. Och till slut blev det en låt, och den kommer ni få höra nu. Den heter Worry, och alla intäkter går till Världens barn, och jag hoppas verkligen att vi spelar den. Här kommer den. Tell me.
bra. Vi har tagit fram Citrixen här igen. Och vem tog hand om den? Jo, Ebba, så vi tar upp henne på scen. Stor applåd för Ebba! Det var ingen stor applåd längre. Det var ganska liten kan jag tycka. Hej Ebba! Hej! Nu har vi kommit till den punkten. Vi pratade ju ganska mycket tidigare idag om just Citrix. Om att du hade en tävling hos dig. Där man faktiskt kunde vinna en Citrix, eller hur? Precis. Har du haft många som har varit och kört bort hos dig då? Ja, vi har haft en del och den här turnerar liksom... Men ni är en coola killar! Ni är en coola ni! Men sen har man den här...